Hej på er! Det är dags för ett väldigt spännande rättsområde som vi kallar för familjerätt. Inom familjerätten har vi till exempel äktenskapsrätten, samborätten och juridiken kring föräldraskap. Det här är spännande tycker jag för att det är väldigt verklighetsnära. Det är någonting som påverkar oss som privatpersoner väldigt mycket. Utan att vi kanske egentligen reflekterar så mycket över det. Och det är just det jag tycker är det fina med att vi får lära oss lite juridik här, lite grundläggande juridik kring familjerätten, för att då förstår vi också vilka konsekvenser vårt agerande och våra familjeförhållanden har, vilka juridiska konsekvenser det har. Vi ska titta på äktenskapsrätten, där det är äktenskapsbalk som är den centrala lagen. Vi förkortar den EKTB. Äktenskapsbalk som bland annat, den innehåller väldigt mycket, men bland annat och framförallt det vi ska fokusera på är hur ingår man ett äktenskap? Det vill säga vilka formkrav finns det för att ingå ett äktenskap? Och vilka får inte ingå äktenskap med varandra? Vi ska också titta på förhållandet mellan makar, det vill säga till exempel framförallt fokus på egendomsförhållandet. Vem äger vad och vad får detta för konsekvenser den dagen man eventuellt separerar, det vi kallar äktenskapsskillnad eller till vardags skilsmässa. Eller när en av makarna avlider. Då tittar vi på begreppen giftorätt och giftorättsgods lite extra. I sammanhanget bodelning, det vill säga hur man delar boet. Vi ska titta på samboförhållande och då tittar vi utifrån sambolagen på typ samma grejer. Vi tittar på hur man ingår ett samboförhållande, eller rättare sagt, vilka är sambos? Vad kännetecknar sambo? Finns det några formkrav för att ingå samboförhållandet? Och sen så jämför vi lite med äktenskapet i relation till exempel sambornas egendom och bodelning. Och lite ska vi också beröra faktiskt kopplingen till ett annat rättsområde, nämligen successionsrätten, där vi ska säga att en av de stora skillnaderna mellan äktenskap och sambo är att är man gift så ärver man varandra den dagen man dör. Det gör man inte som sambo. Så det ska vi prata lite grann om också. Föräldraskap, där tittar vi på utifrån föräldrabalken väldigt kortfattat på vad som menas med, vad som avses med vårdnad om barn och vad som händer med vårdnaden när föräldrar separerar. Det här var introduktionen till det spännande och fina rättsområdet familjerätt.